Men här finalen, den bjöd på kamp, både på plan och på läktaren. Djurgårdare som fortfarande stolt firade SM-guldet och revanschhungriga AIK-are gjorde cupfinalen till en publikfest. Lugnt på läktarna, men där nere blev slaget om Stockholm allt tuffare. Fem varningar den första halvtimmen och den läskigaste smällen kom redan efter en minut. Det såg ut som om det var färdigspelat för Kim Källström. Jag fastnade med fot lite i gräs och det vek så där. Man blir väldigt rädd va, och det hela benet domnar ju bort lite så att man blir mest rädd va, men så är det. Det var tufft där ute. Va? Ja, tufft men inte särskilt välspelat. Källström reste sig och hade en av första halvleks få chanser värda namnet. 33 727 åskådare fick se Djurgården föra matchen, men utan att skapa några riktigt heta lägen. AIK hade det än svårare att ställa till problem för Andreas Isaksson. Andreas Andersson försökte, men det var 0-0 efter 90 minuter. Avgörandet kom i förlängningen på ett golden goal. Johan Elmander var urstark när han sprintade ifrån Per Nilsson. I mitten väntade Lolo Shanko. Och nu väntar ännu mer firande för svenska mästarna och cupmästarna Djurgården. Jag såg Elmander springa ut i kanten där. Så sköt han in bollen så kom den ända fram till mig. Så bara ta in den. Känslan när du såg att den gick in? Nej, det går inte att beskriva faktiskt. Nej, det är underbart. Det blev Lolo Shanko som gjorde det gyllene målet efter ett gyllene förarbete från Elmander. Shanko som började matchen på bänken avslutade en fantastisk säsong för Djurgården här hemma i Sverige. Alltid stort att slå AIK för mig. Jag har ju slagit dem andra gånger för år, så det blev 2-1. Så de var sugna på revansch, men tyvärr. Nu väntar UEFA-cupspel för Djurgården mot Bordeaux. Och det känns inte som någon omöjlighet att vända 0-1 underläget med tanke på flytet klubben har just nu. Nej, fantastiskt och otroligt. Helt otroligt är det. Vi har ju liksom, vi har vunnit cupen, vi har vunnit SM i Sverige. Du kan inte vinna så mycket mer. Alla säger att vi har spelat bra fotboll, alla säger att vi är värdiga vinnare till det vi vinner. Vi kan bara lyfta på vatten och tacka för allt stöd vi har fått och hoppas att vi kan fortsätta så här. Men först ska djurgårdarna fira på nytt. Fira att man är första klubb att vinna dubben sedan Malmö FF gjorde det 1986. Samma arena men med betydligt färre. För Bordeaux att skapa första fas.